Räven och kråkan. En räv såg en kråka flyga iväg med en bit ost i näbben och slå sig ner på en gren av ett träd. Det är för mig, sa räven. Och han gick upp till foten av trädet. God dag, vackra kråka, ropade han. Hur bra ser du ut idag? Hur glansiga dina fjädrar är. Hur ljusa dina ögon. Jag känner mig säker, din röst måste överträffa andra fåglars. Precis som din figur gör. Låt mig höra en sång från dig som jag får hälsa dig som fåglarnas drottning. Kråkan lyfte upp hennes huvud och började sjunga hennes bästa. Men i samma ögonblick som hon öppnade munnen föll ostbiten till marken. Bara för att bli snappad upp av räven. Det duger, sa räven. Det var vad jag ville. I utbyte mot din ost kommer jag att ge dig ett råd för framtiden. Lita inte på smickrare.